inför valet. Nu drar vi igång reportageserien Hela Sverige, där jag och några av mina kollegor kommer åka till olika platser i landet för att möta människor som bor där och höra deras berättelser. Det blir intressanta möten, men vi kommer också resonera kring hur politiken faktiskt påverkar oss i vår vardag. Och allra först ut är Peter Gide som kommer att besöka ett antal arbetsplatser som alla speglar några av valets viktigaste frågor. För ett tag sedan så åkte han till Växjö, hem till Växjö, där man har 90 000 invånare. Ni ser ju här vart Växjö ligger. Långt ner i landet, sydväst skulle man kunna säga. Det är blågrönt politiskt styre. Carl von Linné är från Växjö, vilket förstås har gett namn till stans park, Linnéparken och Linnéträdgården. Och Napoleonbakelsen skapades faktiskt av en Växjökonditor. På 1870-talet. Peter Gide, han besökte Katedralskolan där han själv gick i gymnasiet för att se vad som har hänt med skolan sedan han tog studenten. För långt. Nu köra. Det här är Katedralskolan i Växjö. Här gick jag gymnasiet mellan 1988 och 1990. Som ensam kille i en humanistklass tillsammans med 29 tjejer. Mycket har hänt i min värld sedan dess och kanske ännu mer i skolans. När Peter tar studenten är det svenska skolsystemet ett av västvärldens mest jämlika. Men i början av 90-talet görs flera reformer som förändrar den svenska skolan i grunden. Först flyttas skolan helt över från staten till kommunerna. Ett år senare införs det fria skolvalet och det blir tillåtet med friskolor. Senare har flera studier visat att det här ledde till ökad segregering mellan skolorna. PISA-undersökningen slår ner som en bomb 2013. När man mäter kunskapsnivå har Sverige tappat mer i kunskap än alla andra länder och ligger plötsligt under genomsnittet. Lärartätheten på grundskolan har varit relativt konstant, drygt 12 elever per lärare sedan 1993. Men lärarna lägger idag mycket mer av sin arbetstid på annat än på undervisning. Lärarnas löneförhållanden har förändrats kraftigt. På 70-talet tjänar en gymnasielärare som en riksdagsledamot. Men idag är snittlönen för en gymnasielärare 36 000 kronor i månaden, medan en riksdagsledamot tjänar 63 800. Min tanke var länge att bli lärare, precis som mamma. Nu blev jag istället reporter och mamma, hon är numera pensionerad. Ja, Peter. Varför blev du lärare, mamma? Jag tror att jag hade och har ett behov av att se människor växa genom att jag kan ge dem någon kunskap som de kan ha nytta av. Jag har träffat folk som säger att ja, men du var en bra lärare, du var min bästa lärare och så vidare. Och det gör ju att man faktiskt mår ganska väl och känner att det var rätt. Och det har jag känt hela tiden. Du valde att sluta i förtid. Varför då? Tiden för undervisning, som ju egentligen var det primära, det jag en gång i världen hade utbildat mig för att göra, den försvann ju inte, men den blev ju väldigt minimal jämfört med vad den hade varit. Sen försvann respekten på något sätt, alltså att man inte kommer för sent till lektionen, och kommer man för sent att ha en anledning så kan man ju faktiskt säga det när man kommer in genom dörren, att ursäkta, men bussen var försenad eller någonting, men nej, man bara stövlar in och sätter sig och man blir förbannad många gånger. Jag blev arg alltså. Och därför så, när jag fick chansen att sluta, så var det helt självklart att den tackar jag ja till.
Min mamma störde sig grymt mycket på kepsa inomhus, både hemma och framförallt i skolan. Frågan är då vad eleverna här inne stör sig på idag. Jag håller den så här. Högre upp så. Så. Alltså färre håltimmar, för det är så mycket döstid på skolan. Det finns väldigt få sittplatser för alla. Så skolan känns lite överfull. Man kan försöka minska stressen på eleverna. Jag tycker nog skolmaten skulle bli lite bättre. Och då måste man äta knäckebröd och det kanske inte är så bra. Okej. Vad är de nöjda med då? Jag tycker att vi har en bra elevkår på skolan. Det finns många olika inriktningar och programalternativ. Vilken sexualitet man vill ha, man får göra vad man vill göra, man får tycka om vad man vill. Även om vi kanske inte alla ser likadana ut eller kommer från samma bakgrund, så är vi alla, vi är liksom, alla är ett gäng. Alla är, vi är som en stor familj här. Karl, Emilia, Lin, Mohammed och Elias. Ni har nu tillbringat 12 år i skolans värld snart. Hur ser ni på skolans utveckling? Jag kommer fortfarande ihåg när man rullade in den här stora vagnen med tjock-tvn och VHS-apparat. Liksom. Idag finns ju jättemycket på nätet och man använder datorer istället för att skriva på papper. Liksom. Det har blivit en enormt mycket större frihet, kanske på grund av det här med digitaliseringen, i arbeten. Samtidigt som att det har blivit mer strikt i att vi måste lämna in våra telefoner och så vidare. Min mamma tyckte att det var svårare och svårare att vara lärare. Vad har eleverna för ansvar i klassrummet idag? 7-9 högstadiet. Det var jättestökigt i min klass. Och typ killarna ville att fönstret skulle vara öppet fast det var mitt i vintern. Bara för att typ bråka med läraren. Det kanske låter fel, men jag tycker inte att många svenska elever uppskattar vilket bra, vilket säkert och vilket roligt svenskt system vi har här. Som hjälper elever att utveckla. Hjälper lärarna att hjälpa elever. Jag tror det är väldigt viktigt att elever idag tar ansvar. För att vi har fått en väldigt mycket större frihet än vad vi hade förr. Och därför är det väldigt viktigt att kunna ta den här friheten men ha frihet under ansvar. Lite nervös. Olle, läraren, har fått snabbt ont i halsen och jag ska få vikariera. Och det handlar om Berlin under kalla kriget. Inte min bästa gren. Var ligger 203, hörni? Är alla med? Ja. 203. Det är längst bort i hörnet. Tack. Jag heter Peter Gide och gör min första lektion som lärare. Den lektionen som ni ska ha idag, det är kalla kriget från 1945 till 1989. Och jag har ju varit i Berlin flera gånger. Och en av de gångerna som jag har varit där nere, det är 2009. 2009 så var Usain Bolt i Berlin på Olympiastadion som var fullsatt. Och den tystnaden som la sig efter att de hade gått ner i blocken inför 100 meter. Det är den absolut största tystnad som jag har hört i hela mitt liv. Hur fort sprang Usain Bolt 100 meter? Kör vi handuppräckning när vi kan det? 9.58. En stor applåd av klassen. Nej, ta i lite. Snyggt. Vi ska backa från 2009 till 1945. Kom in. Ska vi inte ge Olle en stor applåd? Om vi tittar på hela läraryrket i Sverige av idag, hur är det att vara lärare då? Ja, men det är väl precis det handlar om egentligen. Att komma in i ett klassrum, känna att jag har någonting att förmedla. Så lektionen flyter, man har dem med sig. Det blir liksom ja, en stämning. Det är som att liksom gå i ett, man kan säga, som ett gott rus nästan. Och känslan av att fasen, det här betyder nog någonting för eleverna. Min mamma slutade som lärare för att hon tyckte att maktbalansen försköts åt elevernas håll. De elever som jag pratat med här under dagen säger att det är väldigt mycket frihet under ansvar. Vad säger du? Jag tillhör kanske inte de som ger eleverna jättestor frihet under jättestort ansvar. Utan jag menar på att jag är lärare. Det är jag som har ansvar för det som händer i klassrummet. Det är delvis mitt ansvar att se till att jag skapar förutsättningar för att de lär sig. Om vi blickar framåt för svensk skola.
Vad hoppas ni? Vi har på senare år fått upp motivationen hos eleverna och vi har vågat bryta den traditionella skolan. Och jag tror att vi är på uppstuds nu. Jag tycker att motivationen har höjts, men jag tror den kan höjas ännu mer för att det ska kunna bli ännu bättre. De länderna som har utvecklats genom kort tid har ju mycket press på elever. De fokuserar väldigt mycket på elevens utveckling. Skillnaden från när jag var yngre och nu är att vi elever mer får vara med och styra själva kurserna. Att lärarna frågar hur tycker ni vi ska göra den här uppgiften? Vad trivs ni bäst med som klass? Och fortsätter så tycker jag att det är jättebra. Gymnasieutbildning borde vara obligatorisk för alla. Jag ser ingen anledning till att man kan komma någonstans inom något om man inte har en gymnasieutbildning. Om vi tänker riktning framåt och tänker svensk skola, vad ser du? Jag tycker att man måste kanske ställa lite större krav på föräldrar. Att de måste ta mer ansvar. Man kan inte skicka sina barn till skolan och tänka att nu är det skolan som tar hand om den här uppfostran. Jag tror att de lärare som har ändå hållit emot, stått emot en del av de här snabba kasten och använt det egna förnuftet. Det kommer visa sig, tror jag, att vi kommer få en sväng tillbaka. Det är ju så här, va, när karavanen vänder så är det en halte kamelen som går först. Så är det ju. Så det är en halte kamelen? En halte kamelen. Tack för idag. Slut för idag. Hoppas vi ses snart igen. Julafton. Nej, nästa vecka. Jaha, förlåt.